Det går fint att spela in en föreläsning eller presentation med Zoom, men det är några grejer du behöver ha koll på för att resultatet ska bli så bra som möjligt. Det första och kanske allra viktigaste är att du behöver ha koll på hur du sparar det här. Och dels behöver du se till att du vet vart på datorn det ska sparas, för det här kan bli en rätt så stor fil. Och du hittar inställningen genom att klicka på den lilla pilen här bredvid videon och så Video Settings. Och här finns inställningarna för inspelning. Du behöver kolla så att du har gjort en mapp där det går att spara stora filer, och det har jag gjort på min dator. Och sen så behöver du bestämma om du vill spela in videon eller ej. Och jag har bestämt mig för att jag vill spela in video, men jag har också valt att jag vill ha videon liggande bredvid presentationen jag spelar in istället för att den lägger sig någonstans mitt på. Sen finns det ingen spararuta här, utan det är bara att klicka på krysset när inställningarna är klara. Den andra grejen som är bra att tänka på, det är att om du nu som jag tänker spela in föreläsningen samtidigt som det är studenter som lyssnar, så är det jättebra om studenterna har sina mikrofoner avstängda. Och det kan du enkelt fixa genom att klicka på Participants list och sen välja Mute all. Då stänger du av alla deltagarnas mikrofoner på en gång. Och sen kan du tala om för dina deltagare att om de vill säga någonting så kan de bara hålla mellanslagstangenten nedtryckt under tiden som de pratar. Alltså den där långa tangenten som man aldrig ska trycka på när man skriver skumtomte. Den håller man nere för att kunna prata. Men med de här inställningarna så är alla deltagarnas mikrofoner avstängda, och det kommer att ge ett väldigt mycket bättre ljud i inspelningen. Den tredje grejen som du kan tänka på, det är att om dina studenter inte vill synas på inspelningen, så räcker det helt enkelt med att studenterna stänger av sin kamerabild. Hemliga Ana har valt att göra det redan nu. Och sen är det bara att öppna det som jag vill visa under tiden som jag spelar in. Och jag har en PowerPoint som jag redan har öppnat. Och då väljer jag Share. Och sen så väljer jag Share Screen. Och om det nu skulle vara så att det innehåller filmsnuttar eller ljud, så måste jag även baka för Share Computer Sound. Det gör inte min, så att jag struntar i den och klickar bara på Share. Och när jag nu är inne så att jag ser min presentation, så kör jag igång den i visningsläge. Och nu är allting klart för inspelning, så då klickar jag här uppe på More och så väljer jag Record. Och där är inspelningen igång, och nu kan jag helt enkelt börja köra min föreläsning här. Det finns inte speciellt mycket som talar om att en inspelning pågår, men ser du att det blinkar en liten röd grej här uppe. Och jag kör föreläsningen precis som vanligt. Och sen när jag är färdig med föreläsningen så får jag upp muspekaren till More igen och klickar på Stop Recording. Och sen är det då oerhört viktigt att jag även avslutar mötet, för annars går det inte att spara den här inspelningen. Jag tar Stop Share här och kommer tillbaka och säger kanske några sista ord till mina studenter. Och sen går jag ner och väljer End Meeting och End Meeting for All. Och då kommer det upp en liten räknare här som visar att nu sparas min inspelning. Inspelningen som jag gjorde, den hittar jag i den mappen jag gjorde och i en undermapp som har samma datum och tid som när jag gjorde inspelningen. Där kommer att finnas flera filer, men det som är den fullständiga inspelningen, det är den som slutar på MP4. Och har jag bara gjort en inspelning vid det tillfället så heter den Zoom 0. Och med de inställningarna som jag gjorde så syns jag och den studenten som valde att ha sin kamera på här i sidan, medan den studenten som hade kameran avstängd när jag startade inspelningen blir helt osynlig. Precis så som jag ville ha det. Lycka till med att spela in föreläsningar i Zoom!